Välkommen att fira högmässa idag på Septuagesima. Temat är våld och nåd och tjänst. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digitala sändningar. Idag följer vi andra årgångens textläsning som finns på sidorna 13, 36 till 37 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till Karlstads kyrkliga stadsmission. Och kollekten kan swishas eller läggas i korg vid utgången efter mässans slut. Karlstads kyrkliga stadsmission är en fristående ideell förening som vilar på Svenska kyrkans kristna grund. Och de pengar som kommer in via denna kollekt möjliggör att vi kan fortsätta att ha öppet och att möta de människor som behöver extra stöd i form av mat med mera. Vi serverar frukost, lunch och middag och mat på de flesta veckodagar. Och kaffeservering har vi också på dagarna i stadsmissionen. Verksamheten är väldigt nödvändig och den tas väldigt tacksamt emot utav våra invånare i stan. Av omsorg av varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när vi går. Att fira mässa innebär också att det är nattvard. Då tar vi emot brödet i handen och sen själva doppar det försiktigt i vinet. Oblaterna är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Då ber vi inför gudstjänsten. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och nu lyssnar vi till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Dagens söndag heter Septuagesima, 70 dagar inför påsk. Om jag räknat rätt så är det bara 64 dagar. Men det troliga är att man vill förenkla lite, och därför kallar man dessa söndagar inför påsk med jämna tiotal. För nästa söndag är det sexagesima. Men det viktiga är ju inte hur många dagar, utan det viktiga är att vi närmar oss påsken. Ljuset som övervinner döden kommer in i vårt synfält. Dag för dag blir det lite ljusare. Under veckan släpptes restriktionerna, fast viruset finns ju kvar. Ändå är det ju en ljusglimt att vi får gå mot ljusare tider. Tecken av hopp som ligger framför oss. Låt oss då vara tacksamma att vi varje dag i våra liv får lägga det som belastar oss i Guds händer. Låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Låt oss be dagens bön. Gud, du som är alla herras herre och kallar oss till tjänst i ditt rike. Hjälp oss att höra dig och känna igen de uppgifter som du anförtror oss. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen.
Jona fick i uppdrag av Gud att bege sig till Nineve och berätta för folket att Gud skulle förgöra staden om de inte omvände sig och upphörde med sina onda handlingar. Jona flydde först från uppdraget men bestämde sig till slut för att resa till Nineve. När han predikade omvände sig folket, men Jona blev inte nöjd. Vi läser från Jona kapitel 3, vers 10 till kapitel 4, vers 11. När Gud såg vad folket gjorde, att det upphörde med sin ondska, avstod han från det onda han hotat dem med. Han lät det inte ske. Då blev Jona mycket missnöjd. I vredesmod bad han till Herren: Herre, var det inte det jag trodde redan där hemma? Det var därför jag ville fly till Tarsis förra gången. Jag visste ju att du är en nådig och barmhärtig Gud, sen till vrede och rik på kärlek, beredd att ångra det onda du hotat med. Så ta mitt liv, Herre. Det är bättre för mig att dö än att leva. Herren sade: Har du skäl att vara vred? Jona lämnade staden och slog sig ner öster om den. Där byggde han sig en hydda så att han satt i skuggan medan han väntade på att få se hur det skulle gå med staden. Herren Gud lät nu ett kurbitsträd växa upp över Jona. Det skulle skugga hans huvud och befria honom från hans missnöje. Jona blev mycket glad över kurbitsen. Men i gryningen nästa dag lät Gud en mask angripa trädet och det vissnade ner. Och i soluppgången lät Gud en glödhet östanvind blåsa. Solen brände Jonas huvud. Han var nära att svimma och önskade sig döden. Det är bättre för mig att dö än att leva, sa han. Då frågade Gud honom: Har du skäl att vara vred för kurbitsens skull? Jonas svarade: Jag har alla skäl i världen att vara vred. Herren sa: Du bekymrar dig för ett träd som du inte har lagt ner något arbete på och som du inte själv fått att växa, som kom till på en natt och försvann på en natt. Skulle då inte jag bekymra mig om Nineve, den stora staden där det bor över 120 000 människor som inte ens kan skilja på höger och vänster, och dessutom många djur? Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Staden Filippi låg i Grekland och var den första stan i Europa där Paulus bildade en församling under sin andra missionsresa. Från fängelset skriver Paulus till församlingen. Vi läser från Filipperbrevet, första kapitlet, verserna 3-11. Jag tackar min Gud var gång jag tänker på er, alltid, i alla mina böner och för er alla. Och det är med glädje jag ber er. Ni har varit med i arbetet för evangeliet ända från första dagen. Och jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det till Kristi Jesu dag. Det är som sig bör att jag tänker så om er alla. Jag har ju er ju mitt i mitt hjärta, både när jag bär bojor och när jag försvarar och befäster evangeliet, delar ni allesammans nåden med mig. Gud kan vittna om att jag längtar efter er alla med Kristi Jesu ömhet. Och min bön är att er kärlek ständigt ska växa och bli rik på insikt och urskiljning så att ni kan avgöra vad som är väsentligt och stå rena och skuldfria på Kristi dag, fyllda av den rättfärdighet som är frukten av Jesu Kristi verk. Gud till ära och pris. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Lukas evangeliets 17 kapitel, verserna 7-10. Jesus sade, om ni har en tjänare som plöjer eller vallar får, säger ni då till honom när han kommer hem från ägorna, gå genast och slå dig ner vid bordet? Nej, ni säger, gör i ordning maten åt mig, fäst upp dina kläder och passa upp mig medan jag äter och dricker. Sen kan du själv äta och dricka. Inte får tjänaren något tack för att han gör vad han är ålagd. På samma sätt med er. När ni har gjort allt som olika är, ska ni säga, vi är odugliga tjänare, vi har bara gjort vad vi är skyldiga att göra. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Nej, tänkte jag, inte en sådan text. Inte just nu, när vi alla är så trötta och slitna efter en lång vinter med pandemi. Nu behöver vi ju något annat, något positivt och glad. Något som lyfter oss och ger oss kraft för att orka lite till. För att hålla ut tills våren kommer på riktigt. Och istället får vi det här. En negativ Jona i den gamla testamentliga texten. Frustrerad, arg och uppgiven är han. Besviken på Gud och trött på livet. Och vi får höra från aposteln Paulus. Men inte där heller är det så väldigt upplyftande. Utan det blir tydligt att han sitter i fängelset och saknar sina vänner i de olika församlingarna. Och så on top av det hela kommer evangelietexten. Inte förtjänar den något tack för att han gör vad han är ålagt. På samma sätt med er. När ni har gjort det som ni är ålagda ska ni säga: vi är odugligare tjänare. Vi har bara gjort vad vi är skyldiga att göra. Så ska man svara som Jesu lärjunge, säger Jesus. Så ska man svara när man vill uppfattas som en människa i Jesu efterföljd. Detta svar fick lärjungarna när de behövde andlig påfyllning. När de bad Jesus att han skulle stärka deras tro. När de, som vi nu, var trötta och slitna efter en ansträngande och påfrestande tid. Då kommer han med en sådan liknelse. Jag undrar om det verkligen stärkte deras tro. Stärker den vår tro idag? För detta svar gäller ju även oss idag. Det gäller oss alla som ser sig som kristna i Jesu efterföljd. Stärker det vår tro idag? Jag vet inte. När man är trött och sliten. När man har varit ute och har plöjt genom sin arbetsdag som genom åkern som en slav. Då tar det inte slut där, utan då ska man in och fixa något för någon annan först. Och sen så ska man avsluta det hela med att säga att man är en oduglig tjänare. Och Jesus lägger till något mer, lite innan vår text börjar idag. Han säger: även om din broder gör orätt mot dig 20 gånger om dagen. Och 20 gånger kommer tillbaka och säger: jag ångrar mig. Så ska du förlåta honom. Det också. Man ska förlåta om och om igen. Orkar man det också? Fixar vi det verkligen? Jag tycker verkligen att det här är en svår text. Det finns något att bita i, skrev en kollega till mig när jag lite förtvivlad bad om hjälp. En annan kollega var lite positivare. Han skrev: bara du lopar på oduglighet så är du klar sen. Men hur jag än snurrade, vände och vred på odugligheten så kom det inte ut något som dög. Men om ni vill veta hur kollegan Johan löste det så får ni gå in och kolla på gudstjänsten i Västerstrand sen i efterhand. Men det var kanske lika svårt för Jesu lärjungar att se något upplyftande i det. När de satte vid lägerelden denna kväll. När de var trötta och slitna och när de bad Jesus om att få en andlig påfyllning. Stärk vår tro, bad de honom. Och sen fick de denna liknelse. Men egentligen så fanns det ingenting att säga emot. Så var det väl i relationen mellan tjänaren och Herren. Inget mer med det. Jesus hade ju rätt. Det fanns inga andra förväntningar på en tjänare än att den skulle utföra sitt jobb. Det som var ålagt honom. Att finnas där för sin Herre helt och fullt. Inget mer och inget mindre. Men de hade ju egentligen också behövt något upplyftande för att orka mer. De kanske hade behövt lite beröm istället, och de orkade följa honom på vägen, på vandringen genom öknen. Eller så hade det varit bra med lite uppskattning kanske.
att de hade lämnat sina gamla liv för att följa honom. Men var det verkligen det som Jesus menade i liknelsen? Handlade det verkligen om att vi människor har rätt till ett tack eller inte? Lärjungarna satt och funderade. Det hade hänt så stora ting med Jesus. Sedan denna dag vid sjön hade deras liv varit upp och ner. Utan hopp hade de varit ute på sjön i sina båtar och fiskade. Eller försökte att fiska. Timme efter timme gick och de satt där på båten utan att få napp. Hela natten och till och med en bit in på morgonen. Inte en enda fisk hade trasslat in sig i deras nät. När de sen helt utan fisk, hopp och mod för morgondagen kom tillbaka till hamnen, då fanns han helt plötsligt där. De visste inte vem han var, men på hans ord hade de försökt att lägga ut sina nät en gång till. Utan hopp och utan mål, bara för att han, en främling, sa det. Och det var som ett stort under. De gjorde sitt livs fiskedrag. Det var så stort. Hur hade de förtjänat det? En sådan stor gåva. Det var då allt tog sin början. Hans ord hade förvandlat dem och deras liv. Var inte rädd, sa han till dem. Från denna stund ska ni fånga människor, sa han till Petrus och de andra. Och de lämnade allt och följde med honom. Det hände så mycket mer under deras resa med Jesus. De var honom så nära där ute på slätten in till berget. Inte ett enda av hans ord har de glömt. Saliga ni som är fattiga, er tillhör Guds rike. Guds rike tillhör oss. Helt ofattbart var det. En så stor gåva igen. Eller när det var nära att de skulle gå under med båten, då räckte hans ord och genast lugnade stormen ner sig och vågorna försvann där ute på sjön. De var räddade igen. Allt var så förunderligt och stort och gång på gång hade de frågat honom vad de skulle göra för att förtjäna alla dessa gåvor. De ville ju vara med honom för all tid. Och gång på gång förklarade Jesus för det, för dem, vad det förväntades av dem i hans efterföljd. Den som inte bär sitt kors och följer mig, den som inte lämnar sin far och sin mor, sin bror och sin syster, den som lägger handen på plogen och tittar tillbaka, den som inte förlåter 7 gånger, den kan inte vara min lärjunge. Det var tuffa bud. Och nu detta också. Inte får tjänaren något tack för att han gör vad han är olagt på samma sätt med er. När ni har gjort allt som oliga er ska ni säga, vi är odugliga tjänare. Vi har bara gjort vad vi är skyldiga att göra. Det hade blivit kväll. De satt runt elden vid sjön. En lummig vindpust tog med sig den sista värmen från landet ut över sjön. Lärjungarna frös lite och satt sig lite närmare varandra. Det snurrade så många tankar i deras huvuden. Det kanske är samma tankar som snurrar i våra huvuden just nu. Det betyder alltså att vara Jesu efterföljare. Är det verkligen det vi vill och kan? Att vara beredda att riskera allt? Är vår tro verkligen tillräckligt stark för detta? Vad händer när vi inte klarar av det? Vad händer när vårt kors blir för tungt att bära och vårt bekräftelsehov för starkt? Vad händer när vi inte kan se den andra först längre? När vi inte har kraften kvar för att tjäna? När vi inte kan ta hand om vår partner längre? När vi känner att vi inte räcker till för våra barns behov längre? Vad händer när båten sjunker? Tvivlen tar över och tron blir försvagt. Vad händer när vi blir arga på Gud så som Jona i den gammaltestamentliga texten? När allt i livet bara faller sönder och vissnar som kurbitsträdet. Vad händer när natten kommer och kyliga vindar drar in över landet? När ljuset försvinner och mörkret tar över i våra liv? Ja, vad händer då?
Då får vi göra som lärjungarna. Då får vi sätta oss kring elden och flytta lite närmare varandra. Då får vi komma tillsammans, mötas kring altarbordet och dela bröd och vin med varandra. Då får vi be för varandra och hjälpas åt att bära det som är tungt tillsammans. Då gör vi som aposteln Paulus gjorde när han satt i fängelset och livet var osäkert. Vi får ha varandra i hjärtan, i tillförsikten och med tacksamhet för att vi delar samma nåd trots allt. Hur dugliga eller odugliga vi än må vara, får vi nåden som en gåva från Gud. Guds nåd finns där för oss alla. Så som Gud sa till Jona: du bekymrar dig för ett träd som du inte har lagt ner något arbete på och som du inte själv fått att växa, som kom till på en natt och som försvann på en natt. Skulle då inte jag, som har skapat hela universum, bekymra mig om dessa människor som inte ens kan skilja på höger och vänster och alla dessa djur? Det är inte vi som är mittpunkten i universum, utan det är Gud som är alltings ursprung och mål. Det är inte vi som kan kräva rätten till ett tack, för allt det goda vi fått är gåvor från Gud. Och det är dessutom inga under som krävs av en lärjunge. Det är inte vi som ska stilla stormen. I den frågan är vi ju alla odugliga. För det kan bara Gud göra. Det är inte vi som ska bära hela världen på våra axlar. Det gör Jesus för oss. Vi ska göra vad vi är ålagda. Dela Guds nåd med varandra så att den blir större. Inget mer och inget mindre. Vi ska tjäna vår Herre och varandra så gott vi kan. Och vi får bli trötta när vi gör det. Vi är inte perfekta. Vi får känna oss odugliga och slitna. Vi får bli arga och ledsna som Jona. Och när vi längtar efter att Gud gör allting nytt, när vi om och om igen får lopa på odugligheten i våra liv, när vi inte kan skilja höger från vänster och allt är upp och ner och huller om buller, då får vi be om hjälp och rikta vår blick till vår Herre i vårt mitt och be honom: Herre, stärk vår tro. Vi behöver det, för vi är dina odugliga tjänare. Herre, stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Så låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 205.
Låt oss be var kyrkans förbön. Herre, du verkar i kärlek, i rätt och rättfärdighet på jorden. Där i har du din glädje. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be om hjälp för människor i hela Guds värld, i hela världen, att uppleva Guds nåd. Nådens Gud, hjälp alla människor som är tyngda av arbetets mödor att hitta vila och livsglädje i din nåd. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för kyrkan som nådens budbärare. Vi bär fram din kyrka inför dig och ber att din nåd ska genomsyra allt vi är och allt vi gör. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för vårt eget liv i nåden. Gud, hjälp oss att vila i din nåd och bevara oss från att bygga vårt människovärde på prestation och arbete. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lär oss att leva i tjänst inför dig, det som är vår möjlighet och vår medmänniska. I varje tid i livet vill vi ta emot det som är vår möjlighet ur din hand. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem, Karlstads pastorat, som genom döden tagits ifrån oss. Bo Ingvar Andersson, i en ålder av 84 år, 4 månader och 2 dagar. Siv Hansson Park, i en ålder av 89 år, 1 månad och 29 dagar. Bo Gerhard Bertil Kallhagen, i en ålder av 77 år, 2 månader och 7 dagar. Ulla Birgitta Karlsson, i en ålder av 85 år, 3 månader och 27 dagar. Birgit Maria Larsson, i en ålder av 106 år, 9 månader och 6 dagar. Stig Olof Ingemar Nilsson, i en ålder av 80 år, 8 månader och 23 dagar. Ingrid Maria Pettersson, i en ålder av 91 år, 4 månader och 7 dagar. Karin Britt-Marie Sjödin, i en ålder av 97 år, 8 månader och 18 dagar. Och Sven-Erik Westerhag, i en ålder av 78 år och 5 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i Irland, Tuam, Limerick och Killaloe stift. Och för den lutherska kyrkan i Danmark, Roskilde stift och biskop Peter Fischer Möller. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som med din förlåtelse ständigt reser oss upp till tjänst i ditt rike. I Jesu namn. Amen.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet bär vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Du, alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Kom, nu gör allt till rätt. Tänk fortfarande lite på avståndet.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört. Förstå den nöd som du har förstått. Tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn. Amen.